i denna video tänkte jag... Hilpa, i denna videon tänkte jag prata om en hemsida som heter bonuspay.se. Bonuspay är en hemsida som hjälper dig att få tillbaka pengar när du handlar på internet. Alltså när du online shoppar så kan du använda dig av bonuspay.se för att få tillbaka en del av den summan du handlar för. Om du till exempel köper något från, vad ska jag säga, Nelly.com för 2,5, alltså 2,500. Och då om du använder dig av bonuspay så kan du få tillbaka en hundring från det köpet. Och det låter ju inte så mycket när jag liksom säger det så här, ja, en hundralapp av 2,500. Men det blir ju en del till slut, förstår ni? Det är ju ändå något, och om du fortsätter använda bonuspay flera gånger så kommer du ha fått en stor summa i längden som egentligen inte skulle ha varit en enda krona. Jag kanske förklarade lite luddigt och oklart, därför kommer jag visa er allt ifrån datorn så ni kan se exakt hur man gör och så vidare. Men först så vill jag bara säga att om ni registrerar er på bonuspay.se via min länk som är bonuspay.se/lin så kommer ni få 50 kronor av mig. Alltså ni kommer få 50 kronor rabatt, medlemsrabatt, jag vet inte. Om du använder min länk så kommer du få 50 kronor. Och det är bra. Du får 50 kronor av mig, alla ni får 50 kronor av mig. Som ni kan shoppa för, äta för, det skulle jag ha gjort. Ni kan göra vad ni vill för de pengarna helt enkelt. När du har samlat in en del pengar så kan du föra över dem till ditt bankkonto, direkt till ditt bankkonto. Du skriver bara in dina kontouppgifter eller din mamma eller pappas kontouppgifter om du inte har något eget kontokort. Och sen när du vill så kan du bara föra över pengarna du har fått tillbaka till ditt bankkonto. Men nu tycker jag att vi hoppar in i min dator. Så okej, så då går vi in på bonuspay.se/lin. Och då kommer en läskig närbild på mig. Och sen står det här, välkommen till Bonuspay. Och det är hur enkelt som helst att bli medlem. Ni kan antingen bli medlem i Facebook. Eller så bara skriver ni i er mail och ett lösenord och sen klicka på bli medlem. Nu har jag redan ett konto så jag ska bara logga in här. Så här ser det ut när man har loggat in. Och då kan vi gå in här på butiker. Och då finns det kategorier så att ni kan välja mode till exempel. Om ni är ute efter att köpa lite kläder eller något. Och då ser ni att ni har ASOS. Och sen har ni Nelly.com, Zalando. Ni har Cubus, Brandos, Ellos. Ni ser, det finns 6 olika sidor med massa olika hemsidor. Och som ni ser så har jag gjort vissa till favoriter. Även här på Skönhet och hälsa så har jag gjort till exempel Eleven som favorit. För att det är sidor som jag shoppar ifrån mest. Så det är också ett tips att ni markerar era favoritsidor. Och då kan ni gå in här sen på mina favoriter så ser ni era favoritsidor helt enkelt. Tillbaka till butiker. Om vi till exempel vill gå in på Eleven då. Klickar vi där. Och då istället för att gå direkt in på Eleven och köpa det ni vill ha. Så går ni först in på Bonuspay till den här sidan. Och sen klickar ni på hämta bonus. Och då kommer ni till Eleven. Och sen är det bara att göra som vanligt. Då är det bara att lägga din vara i varukorgen och checka ut. Och då kommer du efter ungefär 2 månader ha fått din bonus. Och den kommer då ligga på den här hemsidan. Så det är så det funkar. Och vi säger att ni har tjänat lite pengar nu som ni vill ta ut. Då går ni bara in på min profil. Och sen går ni in på betalningsdetaljer och skriver i ert kontonummer här. Och sen kan ni gå till registrerad cashback och klicka på utbetalning. Och då kommer ni se här summan ni kommer kunna betala ut. Och sen är det bara att klicka på betala nu. Så det är väldigt, väldigt enkelt. Allt är väldigt tydligt och cleant på den här sidan. Det är liksom hur enkelt som helst. Och om jag har varit otydlig och det är något ni inte riktigt förstår. Så kan ni gå in här på hur fungerar Bonuspay. Så förklarar de ännu bättre. Och så kan ni gå in på frågor och svar. Och då svarar de på väldigt vanliga frågor här. Så det är också jättebra att ni läser igenom det här om ni undrar något. Okej, så det var alltså allt för den här videon. Jag hoppas att ni testar Bonuspay. För jag vet att det kommer att hjälpa oss i längden. Så det var allt för den här videon. Jag hoppas ni tyckte om den. Så hörs vi i nästa. Come on to me, come on.